säga att det var riktigt angenämt att få träffa dig. Och du behöver absolut inte oroa dig. Tack. Jag hoppas verkligen att du kan lösa mitt fall. Ja, men med advokat Frida så är det en garanti. Så det är bara att hålla runt. Tack så mycket. Ja, vi hörs. Vi hörs. Hej då. Ja, var det detektivbröderna? Mm. Ja, men trevligt att träffas. Välkomna in. Trevligt att träffas. Jag lyssnar. Hur kan jag hjälpa till? En gång till kanske? Men hörni, jag hör ju inte vad ni säger. Ni kanske kan ta av er maskerna. Covid har ju lugnat ner sig. Men kommer jag ta av er maskerna nu då? Nej, men jag sa att jag och min bror har blivit förtalat av Prosecco Media. Det är därför att vi är här, jag och min bror. För att på grund av det, vi har jättedåligt rykten. Ja, jag förstår. Det här kallas för grovt förtal. Och det är riktigt farligt. Skvaller är värre än att man blir dömd. Så, hur länge har detta pågått? Alltså jag vet inte, jag har slutat räkna. Ni har tur hörni. Jag råkar vara en riktigt, riktigt bra advokat. Som är specialist på grovt förtal. Jag kommer att ta på Prosecco Media så här. Okej, ska vi fira? Vill ni ha ett glas bubbel kanske? Nej, det är bra. Nej, det är bra. Okej. Vi är klara. Tack så mycket. Tack. Ja, min bror tackar dig hemskt mycket. Ja, men självklart. Tack så mycket. Förresten, har ni bevis? Så pratar jag med bevis. Jag ska skicka sig. Bra. Precis. Släpp den kärring! Ge mig krokan nu! Släpp den nu!
in. And when the chef's in? When the chef's in, my bror? Mamma går väl inte mig? Come on, come on! Detektiv Bruna räddade till sist, gjorde hon. Du som ringer mig. Det var då jag. Det var du som ringde mig. Men jag har inte ringt dig alltså. Nej men Juliet gav mig telefonen för att det var du som hade ringt mig. Så vad vill du? Men varför ska jag ha ringt dig? Juliet, vem var det som hade ringt? Han. Ja du ser. Men sluta alltså. Jävla Pinocchio. Du hörde precis. Men lyssna på mig. Det är inte jag som ringde dig. Har du förstått nu? Sluta! Jag precis kör ditt liv. Kör ditt liv och glöm mig. Glöm mig! Hallå? Hallå? Eller tar den och håller på. Jävla Pinocchio, ska ringa och störa den och blad mat. Alltså jag är så trött på min bror alltså. Pappa, alltså varför bråkar ni hela tiden? Men det är han som ringer. Ah, det här är det. Det är han. Kan vi inte fortsätta spela nu? Ja, ah. Vi ska spela. Absolut. Vem tror han att han är? Jag skulle gå ut, ja. Och jag hade Rolex, min Rolex. Och jag tog det för att jag inte tagit mobil med mig. Och tänkte jag bara promenerar och frisk luft. Och till öppnar då och hissar jag och sen öppnar jag. Och så, Kasman, och han bara säger, men han var tysk. För att han hade några, sade några ut på tyska. Jag skrek och man ingen hjälpte mig. Ingen hjälpte mig och jag Men du tar lite mer vatten här. Tack snälla. Och så kan du snälla berätta om allt igen. Vad hände egentligen? Kan du vänta lite? Jag ska berätta det. Du, vi ringer detektivbröderna. De vet exakt vad vi ska göra. Vad har han för nummer? Ja, det finns där inne. Jag testar det här. Mm. Ja, men snälla, nu jag ska sluta nu. Hallå? Sluta trakassera mig! Det är söndag idag. Vad kan det vara? Hör du? Ja. Jag tror han la på. Jättekonstigt. Oh. Hallå, David. David? Champagnekonnässör. Vi skulle prova lite vin idag. Ah, David. Ja, David. Ja. Precis. Ja. Precis. Ja. Titta på Notre Dame i Paris. Nästan som katedralen i Rens. Va? Kom. Fantastiskt. Kom, varsågod och sitt. Jag vet. Ring hans brorsa. Mm. Det gör jag. Ja. Ja. Det är så jävla tråkigt, jag tror. Ja, du får nöja dig med det där. Tack.
Det är till bröderna. Då sa du. Ett rån på Strandvägen. Med en guldklocka. Och en Rolex. Mm, men jag vet vad det är för någonting. Ja, ja. Nu, jag förstår. Ja, ja, vi kommer. Ja, ja, men sorry, vi kommer. Ja, hej då. Älskling. Mm. Jag är ledsen, men jag måste gå. Okej. Det var drån på Strandvägen. Men jag lämnar lite pengar. Okay. Då kan du gå och köpa glass eller någonting, okej? Tack så mycket. Mm, jag vill inte ha någon unge som springer runt sen när jag kommer hem. Okej. Älskar dig. Jag älskar dig också. Du vet att jag älskar dig, va? Mhm. Bra. Hejdå. Hejdå. Åh, oh, herregud. Vilken mäktig våning. Va? Gudsklott. Alltså, de bägge någon, va? Åh gud, alltså, Frankrike, alltså, Epernay, du vet att, oj, oj, oj. Mm. Mm. Den här är bra. Den här är riktigt bra. Så, nu ska du få prova. Vad är makaron? Makaron. Macron. Frankrike. Napoleon. Aha. Aha. Mm, man kommer kan. Mm. Oh, men det är min bror som ligger. Jag måste svara. Vänta. Jag kommer. Hallå bror. Hallå bror. Ja, men det är någon pälstant på Strandvägen som har blivit rånad. Va? Va? En rån på Strandvägen? Jag kommer att hämta dig, okej? Okay. Absolut. Mm. Jag kommer. Ja, jag kommer att hämta dig om en kvart. Jag är här om en kvart. Ciao. Jag måste gå. Min bror. Va? Ja, vänta lite, om du bara kan okay. Skriva under här så kommer det någon form av faktura imorgon. Ja, vi får se sen en annan gång. Så, vi kan gå tillsammans. Så. Mm. Oh, titta där, titta, är det äkta kristall? Gud, så flott. Ja, det är äkta kristall. Ja, ja, ja. Måste okay, ja, ja. Men det var bra att du kom. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, vi får träffas en annan gång. Ja, ja, ja. Men det var jättetrevligt att du kom. Tack så mycket. Ha en fin dag. Ha en fin dag. Ja. Du glömde ju kopian på fakturan. Faktura. Ja, ja, men det är jättebra. Jag tackar dig. Jag tackar. Tack. Faktur. Det var inte faktur. 12 000. Ja. 12 000 euro! Men vad fan alltså, vad jag har köpt. Dom Pérignon, Kristall, Champagne, Kruger, Veuve Clicquot. Allt bra. Ja, jag kommer älskling, jag kommer. Pappa kommer. Thank you.
Detektiv Bonanna. Hej, hej, välkomna. Hej. Hur går det med henne? Det är ingen bra. Är det bra med dig? Hon mår inte bra, hon kan inte prata mer idag. Hon fick en chock. Emotionellt. Titta på henne. Bara en klocka. Jean-Paul. Han är ju medium. Kan inte han hjälpa oss att hitta klockan? Ja, just det. Ja. Då ska vi dra då. Hej då. Ha en hej då. Tack så mycket. Ja. Tack för hjälpen. Tack för idag. Tack så mycket. Tack. Fantastiskt. Tack. Mm. Hej då. Tack. Detektivbadarna. FBI. Oh, nice. Här är mitt kort. Om ni behöver hjälp eller om ni vill ta en kaffe. Of course, thank you. Vi går nu. Here's my car too. Tack. Detektivbadarna. Daniel. FBI. Wow. What's up?
er session. Jag tänkte berätta lite. Vi har 5 minuter. En liten timeslot. Vi måste fokusera, okej? De tar inte Swish här. Är ni content? Okej, det finns bankomat, hein? Annars. Ok. Bon. Vad är problem? En Rolex klocka har blivit stulen igår på Strandvägen. Ah, det är guld. 24 karat. Ok. Vad är bilen? Men vad är bilen? Hej mannen! De bärgade bort bilen! Hej! Är det bra med dig? Detektiv Brodana. Vadå? Allez, kom nu. Vadå? Gå ut. Jag har inga tid. Vi ska berätta sen. Vadå? Allez, sitter. Vadå? Daniel, kan du köra bilen? Det är bra, Tom. Vänta! Prosecco-media. Igen. Finns det någon bilder? Ja! Ja! Den sett dem! Jag undrar hur länge de har ägat oss. Jag vet inte, jag har slutat att räkna. Nej, men det här är fake news-media och skvärer på Stockholm. Jättebra! Du vet den här killen, han är otrogen. Han? Och hela Stockholm vet om det. Men hon låtsas typ... Jag vet ingenting. Jag litar inte på er. Jag litar inte på er. Jag ska ringa polisen. Du ska inte ringa någon. Lägg på dig den. Ta en cheeseburger. Den är god.
Ja, det är bra. Ser bra ut. Ja, den ser bra ut. Petter. Vi stannar här, vi kommer tillbaka. Rör ingenting. Men vi har flera vittnes som sa att det är du som har stulen den. Nej. Jo, och medium sa också att det är tysk. Ja. Du är från Tyskland? Ja. Du är från Hamburg? Ja, det, nej. Inte från Hamburg, från Bremen. Det kanske var en annan Peter. Har du en bror som är... Som... Ja, han bor i Hamburg. Scheisse. Det är fel Peter. Vadå? Jag hjälper till, eller? Detektiverna har hittat en Rolex-klocka och Peter är gripen än en gång. Wow! Men farfar, kan du läsa en till saga? Ja, men det är sent och det är skola i morgon. Åh oh, nej! Godnatt! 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 Godnatt farfar! Sov gott! Sista ordet ska jag ha. Thank you.
Ta lite bröd också. Men jag har ätit nu. Snälla, släpp telefonen. Det kommer bli för sent i skolan. Släpp den telefonen, skringen. Wow! Pappa, är det du med Zlatan? Ja, det är jag. Men varför ser du så konstig ut? Ja, på min telefon gör jag så. Ja, men det är Zlatan bara. Har du provat den här fickan? Är det gott? Nej. Hallå, jag lyssnar. Ja, hej där Vincent, hej. Ja, men hej, hej, hej. Du. Lyssna nu. Jag lyssnar. Jag har en god nyhet. Och jag har en lite sämre nyhet. Men du kanske vill börja med den bra. Okej. Prosecco Media har blivit dömd för grovt förtal. Ja, det är jättebra. Ja, det är jättebra. Ja, tack så mycket. Okej, alltså. Ja, det är så bra. Men du, kan du berätta, vad är dina dåliga nyheter alltså? Ja, så här är det. En gammal dam från Sovjet håller på och förtalar dig runt om i hela stan. Jaså? Ja, men var inte orolig, hörru du. Jag råkar ju vara världens bästa advokat. Och det här kallas för grovt sovjetförtal. Konstigt alltså. Ja du. Allt det här gamla sovjetgrubblet, jag ska bara ta det så här. Exakt. Ja. Absolut. Ja, det är en bra idé. Tack. Tack så mycket. Hej då. Pappa är jätteglad. Prosecco Media har blivit dömd för grovt förtal. Pappa, vad betyder grovt förtal? Vem som ringer på dörren? God morgon. Champagnekonsen, du kommer ihåg det? Ja, absolut. Du köpte ju så mycket vin i sig, så tänkte vi skulle prova lite nytt idag. Var det idag? Ja, vi har ju bokat det. Men har vi det till idag? Fattan vad trevligt. Fransk kort och fransk marmelad eller vad du nu har i den här burken. Nu, kom, vi kör! Expect me.